Hej på er. Niklas här på Rackspecialisten. Vi befinner oss i tennishallen där jag idag tänkte presentera ASICS kollektion av tennisskor för hösten 2022. ASICS är ett av de märken som säljer absolut bäst av oss och varit väldigt populär bland er kunder. Också ett märke som många av oss på Rackspecialisten som är anställda och jobbar här också använt länge på tennisbanan själva. ASICS gillar att dela upp sina skor då i två olika typer av sortiment kan man säga, lite beroende på vad det är för typ av tennisspelare. Vad de ska kallas för baseline som generellt sett är lite mer uppbyggda, bygger mer på komfort och att du ska känna dig väldigt trygg. Detta beror ju på att baseline-skorna är då gjorda för att de som kanske oftast jobbar i sidled bakom baslinjen och ligger lite mer på det här kontringsspelandet och inte kanske jobbar så där jättemycket i djupled rent generellt. Vi har också den andra serien som kallas för all court. Allcourt-skorna är då lite mer gjorda som det låter för att kunna spela lite överallt på banan. Där har man inte lagt riktigt lika mycket prioritet på just stabiliteten i sidledsförflyttningarna utan även att den ska vara lite snabbare och kvickare och smidigare även då du då jobbar i djupled eller till exempel tar nät mycket på tennisbanan. Men jag tänker att vi börjar med att kolla på baseline-sortimentet där vi idag har med oss tre olika modeller. Där tänker jag att vi börjar kika på den som heter Gel Resolution 8. Resolution 8 är ju då en sko som, då är det mer i den här baseline, bygger väldigt mycket på att vara väldigt vridstyv för stabiliteten, otroligt bra dämpad och är generellt sett då en sko som står mycket för komfort och att du ska känna dig trygg på tennisbanan. Men lite om de teknologierna som finns i skon kort. Till att börja med så vill jag säga att den är ju väldigt ordentligt uppbyggd och framförallt bra dämpad. Dämpningen så är det som så att man jobbar både med det som kallas för flight foam som då är ett lite lättare typ av material som man har kommit fram med just för att inte göra skon för tung. Och det här ger också en väldigt, väldigt bra och härlig dämpning. Sen har man också gel-systemet då upplagt i, längs med hela sulan för att även det då göra en liten dubbel effekt av den här dämpningssystemet just för att du ska få så mycket komfort och inte dra på dig skador och liknande. Kikar lite vidare så har vi det som kallas för P-guard som är belagt här fram framför allt som är då till för att göra lite extra typ av, vad ska man säga, det ska bli, ta längre tid för att slita ner dina skor. Just i tennis så kan man ju släpa lite, till exempel jag i min serv så brukar jag släpa med lite med tårna och få ganska lätt att hål fram till på mina skor. Men med den här extra teknologin och förstärkningen så kommer de att hålla lite längre. Kikar också i hälen i hälkappan som man förstärkt den även där för att då göra den lite mer stabil och lite mer vridstyv så att du känner dig säker i alla moment på banan. Den kanske största grejen om man kollar på stabiliteten och varför det här går mer som en baseline-sko då som bygger mycket på sidleds där bakom baslinjen, det är då det som man kallar för Dynawall. Dynawall är någonting som har byggt in både på utsidan av de båda exemplaren så att säga. Just för att det är där, då om du springer ut på en boll i sidled och ska ta ett open stand eller liknande långt ut i banan så behöver du framförallt ha stabiliteten i sidled. Och då har man då lagt den här ute just för att göra den lite mer stabil så att du inte råkar då vricka över och kanske riskerar att vricka foten eller dra på dig någon typ av skada. Så väldigt skön extra touch och vilket gör att man känner sig väldigt komfortabel om man väl spelar med de här på tennisbanan då. Utöver det så har vi också Dynawrap kallat, som är, man kan säga, från ena sidan där du har skosnörerna till den andra så sitter det även små band som då ska göra att då du sätter på dig skon så kommer du känna att den kramar åt din fot lite mer vilket gör en liten, ja, en skönare känsla där skon blir lite mer en del av foten så att du känner att den följer dina rörelser på lite bättre och smidigare sätt. Men totalt sett, toppmodellen i deras baseline-serie som då vänder sig till dig som verkligen prioriterar komfort, stabilitet och trygghet på banan och kanske då inte är den spelaren som spelar sådär jättemycket i djupled även om jag faktiskt tycker att du såklart kan använda de här baseline oavsett vad det är för typ av spelare om du då vill ha den här lite mer stabiliteten och känner dig mer bekväm med det på banan. Nästa modell är då Challenger, Challenger 13. Challenger 13 är en liten takedown kan man väl säga på Resolution 8. Challenger 13 är en sko som fortsatt är väldigt stabil. Den är väldigt bra ordentligt dämpat. Man jobbar här med gel och geldämpningen i den. Man har även här, där kallar de faktiskt för lite annorlunda. De kallar den för Wingwall istället för Dynawall här på sidan. Men den har egentligen samma funktion då. Just då du är ute långt ut i sidled att göra den mer stabil. Man kan säga kort sagt att den här skon är lite mjukare, den väger lite mindre än vad Resolution 8 gör. Så kanske ett val för dig som tycker att den där blir lite för vridstyv och lite för stabil och vill ha en något smidigare sko men som ändå har fokus på det här baseline-tänket och att du jobbar mycket i sidled. Så tycker jag absolut att kunna titta på det här. Den ligger också lite lägre i pris. Är man dock ute efter så bra kvalitet som möjligt och att du vill ha de här absolut bästa egenskaperna i form av dämpning, support och stabilitet, då är klart Resolution 8 ett bättre val. Men väldigt fin och prisvärd sko.
kikar på den sista i serien så har vi då Dedicate. Dedicate är då ett lite mer ännu då lägre i prisläge. Som är ett val för dig som kanske inte spelar så jättemycket tennis. Är det så att du är på en liksom högre nivå, då skulle jag faktiskt rekommendera dig att kolla på någon av de här. För har du ett lite mer avancerat typ av rörelsemönster, kommer upp i en hög hastighet och brukar jobba mycket med open stand och jobba i ganska ordentliga liksom, instoppningar längs med sidorna, då tycker jag att man kanske behöver då den här Dynawall och liknande som de här andra modellerna har. Den här modellen däremot känns lite ledigare. Även om den är med baseline-systemet så att säga, så är den trots allt lite mjukare. Man jobbar fortsatt här med att man även har en gel-dämpning i skon, så det är en bra, helt okej dämpning. Man har också en brygga som är byggd för att ge den lite mer vridstyrhet och stabilitet. Men inte riktigt lika mycket teknologier i skon, vilket gör att den blir lite mjukare, lite nättare. Så prisvärt val för dig som kanske spelar lite mindre tennis helt enkelt och inte vill lägga allt för mycket pengar på dina nya tennisskor. Om vi sen går vidare så kan vi gå vidare till All Court-serien då. Där är det också tre olika modeller som jag tänker att vi ska gå igenom. Då har vi då till att börja med Speed FF. Speed FF tillsammans med Topskon Resolution är väl egentligen en av de absolut bäst sålda skorna hos oss på Racketspecialisten. Där Speed FF faktiskt tar första platsen. Det som är så skönt med Speed FF tycker jag själv som har spelat mycket med den här skon är att den sitter väldigt, väldigt skönt på foten redan från början också. Redan första gången du sätter ner fötterna i den här skon så kommer du känna att den sitter och omsluter foten på ett väldigt trevligt sätt och jag tycker den känns väldigt, väldigt nätt och smidig på banan utan att du på något sätt känner dig osäker ute vid hörnorna. Men det bygger då lite mer på det här all-court-tänket med att de har inte riktigt lagt, du har till exempel inte den här Dynawallen på sidan, vilket då gör att den absolut inte blir lika vridstyv som Resolution 8. Men däremot så känns den kvickare, nättare och det är då lättare. Till exempel då du jobbar i djupled, du ska vara snabb, kanske jobba för en stoppboll eller liknande, så kommer du känna att den här både är lite lättare och känns lite mer explosiv och snabbare på banan. Här har vi också då, man jobbar med den här geldämpningen. Vi har flight foamen inlagt även där, så dubbeldämpning även i den här skon. Vi jobbar också med Dynawrappen, just för att krama åt lite extra. Här ska det också sägas att just speeden kontra Resolution och Challenger så är den här något smalare modellen från början. Så jag tycker att den här kramar åt ännu lite mer. Så har du ganska breda fötter, bättre att kolla på Resolution. Har lite smalare fötter eller normalbreda fötter och gillar om den här känslan att krama runt så tycker jag att den här sitter jättefint på foten. Här är också något som är lite speciellt som kallas då för Twist Russ under själva skon. Vad det här innebär är att man har en förstärkning mellan de båda delarna, bakre delen och främre delen av skon. Vad det här gör är då att den blir lite mer vridstyv, så även om vi inte har den här väggen just för sidledet så kommer den att känna av att den känns förvånansvärt stabil trots dess lätta vikt och den höga komforten i form av att den känns lite mjukare och en trevligare passform enligt mig. Men toppsko för den lite mer snabbare spelaren som är mer ute efter att vara så nätt och snabb på banan som möjligt och inte lägger lika mycket fokus i form av stabilitet. Nästa modell. En ganska ny modell från ASICS som heter Solution Swift. Det här kan man också kanske säga en liten takedown fast på Solution Speed FF som jag precis pratade om då. Också väldigt, väldigt nätt, väldigt smidig. Här tycker jag att vi tappar lite av den här stabiliteten som jag tycker att vi ändå har i Speed FF-skon. Den här känns ännu mjukare, möjligtvis kanske lite lättare också, så en väldigt nätt och smidig sko. Här jobbar vi med både med flight foamen och även här med geldämpningen, så är en väldigt bra dämpning på den. Men den stora grejen här då tycker jag då är att vi kanske inte riktigt har samma typ av stabilitet i dojan helt enkelt. Så spelar du väldigt mycket tennis och tävlar på en ganska hög nivå eller vill ha ut så mycket som möjligt av din sko, rekommenderar jag trots allt Solution Speed FF. Är du lite mer motionärspelaren som vill ha en bra prisvärd sko som då också är då lite snabbare och lite lättare på foten, så kommer du absolut kunna vara jättenöjd med den här modellen. Kolla på den sista dojan så har vi då den som heter Game. Game-skon är då den enklaste skon i All Court-serien. Jag tycker dock att den känns ganska påkostad och du får ganska mycket av pengarna. Framförallt så gillar jag verkligen hur den känns direkt när du sätter den på foten. Du kommer känna av väldigt mycket komfort i den. Kommer påminna kanske lite mer om en löparsko. Just den är lite mjukare och är lite trevligare redan från start. Till skillnad från många andra tennisskor som brukar kännas lite stela om man behöver få spela in dem lite.
Men den här modellen då, här jobbar vi med gälldämpningen på den, så helt okej dämpning i skon. Stabiliteten har vi kanske lite mer att önska för mig som har spelat mycket tennis, som har kanske lite mer avancerad typ av rörelsemönster. Men den här skon skulle jag då rekommendera för motionärspelaren som kanske inte har det där extrema rörelsemönstret och jobbar jättemycket i framförallt sidled, utan vill ha en lite mer ledigare sko som har en bra dämpning, men som då alltså inte är kanske det bästa valet för dig som kanske väger lite mer eller vet mer att du behöver väldigt mycket support på grund av tidiga skador eller liknande. Men det var de tre skorna som finns i vardera då serie. Sen vill jag bara lägga ett sista ord för skon som heter Court FF. Court FF är ju då den skon som Novak Djokovic har länge använt på touren. Det är den mest påkostade och dyraste modellen. Och tanken från ASICS med den här skon är att den ska vara lite bäst av båda delarna. Så de klassar inte den under vare sig baseline eller under all court. Utan de har den som best of both worlds, som de själv kallar det för. Men det är då en sko som jag personligen, jag har faktiskt kört med den här en del också. Och jag tycker att den kanske känns lite mer som en baseline-sko. Alltså den är ordentligt uppbyggd. Jag tycker att stabiliteten i den är enorm. Är ute vid hörna så känner du verkligen att vridstyrheten finns där. Du kommer aldrig känna dig osäker. Jag har kanske lite att önska i form av just vikten på skon. Att den känns lite tyngre. Men helt klart en väldigt, väldigt påkostad sko som då enligt ASICS själva då går ut på att både kunna vara lite bra både i djupled men även i sidled. Något som är speciellt med den här skon också varit att nämna att den har en sån här strumpfunktion som då även det gör ytterligare tycker jag att den verkligen sluter om foten på ett väldigt, väldigt bra och effektivt sätt. Utöver det har man tagit lite av båda teknologierna som finns då inom all court och baseline-serierna och dragit det lite samman för att då få det absolut bästa från ASICS som de har att erbjuda totalt sett. Men det var väl det jag hade egentligen att kanske inte reviewa, men kanske lite mer presentera utifrån ASICS kollektion. Som sagt var, jag tycker och har tyckt under många, många år att ASICS är riktigt grymma på dojer. Och är det så att du är lite osäker på vilken av de här modellerna från ASICS kollektion som skulle passa just dig bäst, tveka inte att kontakta vår kundservice så ska vi hjälpa dig så bra det bara går så att du kommer lyckas så bra som möjligt på tennisbanan. Och självklart kunna spela tennis och avnjuta det utan att dra på dig några skador. Glöm inte att skor är någonting som jag tycker kan vara värt att lägga lite extra pengar på just för att det är så viktigt att ta hand om kroppen. Men med det tackar jag för mig och hoppas att ni fann det här avsnittet intressant. Ha det gott!